Och prisutdelaren i den här kategorin är en kvinna som själv stått för dramatiska bedrifter. Men hon har valt ett yrke där man inte behöver pensionera sig utan bara blir bättre för varje år. Efter snart 50 år på Dramaten är hon en av Sveriges absolut största skådespelare. Snart kan vi se henne i Fanny och Alexander, men redan nu kan vi se henne här. Marie Göransson! Ja, det här var mäktigt. Det var lite större än Dramatens stora scen. Jag är mycket hedrad att få vara här ikväll och dela ut det här fina priset till årets kvinnliga idrottare. Men när jag nu ändå står här, antagligen första och sista gången på Globen, så skulle jag vilja ställa en fråga till er. Alla kvinnliga och manliga idrottare. Har ni tänkt på hur många äktenskap som ni har varit på väg att förstöra med er idrott? Tack. Ja, det är därför jag är här ikväll, för att jag ska berätta för er att jag är gift med en idrottsfanatiker. Det är han, ni vet, som läser ring, klocka, ring på nyårsnatten. Det är min man. Han är galen i idrott. Han sätter sig på morgonen i soffan och sen går han inte därifrån förrän det är natt och idrotten är slut. Och så hör man lite muller och mutter så där, 50 meter häck, 400 meter bröst. Final. I alla fall, efter ett par år så tänkte jag, det här går ju aldrig vägen. Vad ska man göra? Jag har två saker att välja på. Antingen packar jag min väska och går, eller också slår jag mig ner bredvid honom i soffan. Och eftersom vi har varit gifta i, hör nu, 42 år. Ja, du. Tack. Så slog jag mig ner i soffan bredvid honom, och det har jag aldrig ångrat. Jag älskar idrott! Jag tycker att idrott är magiskt. Det är Guds gåva till mänskligheten. Det är faktiskt, alltså nu säger jag någonting här, men det är faktiskt snäppet bättre än en bra teaterföreställning. Ja. Och nu är det snart OS mellan den 27 juli och 12 augusti. Då blir det ingen teater. London slår igen varenda teater. Dramaten har hotat med sommarspel. Aldrig, Marie-Louise Ekman. Inget sommarspel under OS. Och nu säger jag till er som jag sa till min man en gång när han gjorde en stor scenshow på Hamburg Börs för 30 år sedan. Jag såg ett genrep, sprang in till honom efteråt. Han stod i logen, högröd, och så tittade han på mig och så sa han: vad tyckte du? Var bättre, sa jag. Och de här fyra nominerade flickorna, de vet hur man gör, för de var bättre. De nominerade är Therese Alshammar, simning. Jag tycker det ser ut som Alshammar faktiskt leder. Och leder fortfarande, men nu kommer Kromovidjojo. Det blir stenhårt in i mål. Vem är det som sticker händerna först? Och det är Alshammar, tar guldet! Vi fick vårt guld! Helena Ekholm, skidskytte. Det var en kamp och det var ett jäkligt bra sätt. 4-3 på Ekholm. Åh, fem då, kom igen! Ska vinna som gör det rent. Helena Jansson, orientering. Du vinner.
Lotta Schelin, fotboll. Schelin är svarade. I mål! Vinnaren är Therese Alshammar. Therese Alshammar, bara bättre och bättre. Hon tog VM-silver, sitt livs första VM-guld på 50 meter fritt och blev därmed simningens äldsta världsmästare genom tiderna. Grattis till din fantastiska dotter. Här har du. Varsågod. Tackar. Tack så jättemycket. Jag vill tacka Svenska Idrottsekonomin för det här fantastiska priset. Jag blev tillfrågad av Therese att vara här i hennes ställe på Idrottsgalan ifall hon skulle få något pris. Och då vill hon inte att jag skulle ha något tacktal som mamma, för jag vill höra på mammas tacktal. Men jag tänkte i alla fall tacka Therese, inte för hennes prestationer, för jag är förstås väldigt stolt över henne. Men hennes egenskaper, hennes otroliga målmedvetenhet, hennes styrka och fokus och att hon även är så ödmjuk och generös. Det här priset, Therese element är ju vatten, så det här priset vill hon dela med er, människor och organisationer som runt om i världen jobbar för barn ska få rent vatten. Från UNICEFs droppe till simkunnighet. Så det här priset är för er. Tack.